Action kämpat. Knackliga och var skräckig. Jag tror att vi är en månad. Mega. Ofta är det bänken vi oftast vid kan det är. Där är det går det. Vi har bänk för att komma hem eller inte för att stricka med familjerna. Att umgänga det och inte för att stricka med att fortälja imsta det spyrja och så där inte stål på det. Det kan vara öliga och honaligt hvis man har pressat till okkur som man inte tymer eller inte damar. Att det är inte van vid omstövningar som det är ju. Jag får mig tryckvan akvatoj. Jag får mig tryckvan på toaletten. Ta och chammer och ta det inte så mycket. Ta det därför. Jag följer mig nästan och kan trycka ta Jory i katten. Ta akkurat som jag följer mig tryckan ta jag har det gott och gör för sådana stora ting och spela och spela med viner och så får jag vara lite tryckan och eller sluta. Det tar man så jag får så trycka med sig man så det får älskarna ta skott out där och man är inte så spänd om man kommer hem och sånt. Tar man inte föl sig vant eller så. Hvis jag ska pröva också nytt och ta som vis mer att inte som är själv tycker i sig själv inte visar att den personen är osäker i vad den ger. Ja, men jag vet ju att jag följer det. Ja, lite. Ja, mycket. Kanske hvis föräldrarna är ute, kanske dricka och komma. Det vet jag kanske inte om det kommer hem att det är eller så kanske följa det i sig åtryggan så. Man rönar att jag förbättrar omständigheter jag bott någon men det är alltid sånt som man inte vet om som inte är en tyck om hemma och det är säkert att jag lärare som inte borde vara lärare och ja, det är det helt säkert. Det är det alltid. För alltid jag vill onker som inte gör det gott. Eller jo. Okej. Hvordan kan du til at verden bliver?